Idag ska Ola-Conny wrestlas för första gången i sitt liv. Ja. Och mästaren Steinbolt ska lära honom allt man behöver veta för att klara sig i ringen. Och först av allt väntar ett hårt träningspass. Då så Ola-Conny, nu taggar vi till dig. Ja. Ska vi träna wrestling? Ja, nu ska det bli kul, men vi måste ju värma upp. Och det är faktiskt väldigt viktigt som att det stukar sig. Absolut. Fight! När du slutar knaka musklerna, då är de värmda. Knaka lite här och var. Ja, precis. Men tror du att Ola-Conny har bra förutsättningar för wrestling? Absolut, det tror jag nog. Jag tror Ola-Conny kan bli någonting. Okej. Okay. Ja. Det vi ska göra nu är att bara testa en vanlig judorullning. Ta höger armen och slå den under dig. Ja. Lätt i kroppen. Aj. Oj. Det gör ont kan jag säga. Nej. Jag måste göra... Nej. Det kommer sen. Aj. Ja, det känns, eller hur? Det känns i huvudet. Ja. Det känns bra, va? Ja. Ja, så. Hur känns det? Ja, slå i snoken. Vad mycket lättare i kroppen. Tänk att du ska vara lätt i kroppen. Ja. Som en fjäril. Ser bra att Ola-Conny är bra. Aj! Tjena! Tjena, läget? Så du? Här är min tränare. Ja, han lärt dig någonting, eller? Ja. Ja, vad går det ut på då? Ja, han är mer expert. Då förklarar jag, så han kan förklara lite kort. Ja, men nu går vi igenom lite grundläggande akrobatiska övningar som man måste ha. Jag tänkte... Du ska jag få vara med och testa? Nej. Men jag tänkte ju, jag kunde ju coacha dig och vara din människa med lite vattenflaska och sånt där, eller? Ja, inget godis, men bara vatten. Ska jag hitta såna här Google-girlar med som står och... Ja, det är så här att det stör inte mig. Men nu koncentrerar jag mig på wrestling. Ja, det är bra. Ja. Men jag syns sen, jag dyker upp. Ja. Hej. Syns morgon. Vi säger så, hej hej. Ja. Vad ska vi göra nästa nu då? Träna wrestling. Ja! Aj! Aj! Aj!